vad säger guys? Tack för alla hemliga nattvideos. Nu är det för hemliga nattvideos. Så kommer det natt. Efter hemliga nattvideos så kommer det nattvideos istället. En ny serie. Glöm inte guys. Någon dag efter jul. Eller nu innan december. Glöm inte. Det kommer kanske 50-100 avsnitt av det. Glöm inte guys. Nattvideos kommer istället. Ja. Inte hemliga nattvideos. Nattvideos. Ja. Men nu får jag bara. När det är här uppe så är det dag. Men jag gör den nu. När klockan är nästan 12. Nu ser. Det är ganska mörkt. Klockan är mycket. Och jag behöver gå och lägga mig. Jag är trött. Ja, jag ska bara gå lägga mig. Jag får önska god natt för den här videon. Direkt från den här videon. Och idag, när ni ser den här videon, så ska jag ut och julshoppa. Julpynt. Och ja, på shoppa julpynt. Och julpynt är lägenheten. Julpynt är lägenheten. Så, men jag vill tacka så mycket för att ni har följt mina hemliga nattvideos. Ja, det är nog inte många som känner till om det. För det heter hemliga nattvideos. Ja, men jag bara önskar att ni har det bra och så hörs vi nästa video. Kom till om ni har stått gott. Om ni ser den här videon. För den är uppe för godmorgon-videon. Ja, men nu måste jag sova innan det blir alldeles sent. För jag ska ju ha det roligt med en julpynta och... Först julhandel och sen julpynta. Ja, tack för mig. Ha det bra. Hejdå.